ibland när de var på andra sidan och kastade pinnar in så knackade min man på rutan. Och då sprang de iväg. Så gick min man hit här och ropade på dem att de skulle komma hit och prata. Men då sprang de. Men efter en halvtimme så hade vi fullt med ägg på balkongen. Det man kan göra är väl i princip att se om det finns någon möjlighet att förebygga genom bättre belysning och kanske på andra sätt se om de saker som erbjuder möjlighet att skadegörelse kan försvinna på något sätt och tas bort från omgivningen. Och så. Annars är det inte mycket man kan göra om inte de vet vilka som har gjort det, för då kan man ta kontakt med de personerna och prata med dem. Men de vill ju inte prata alltid. Är de få, två, tre så går det jättebra. Men är det ett stort gäng så är det lite svårare.